allesammans och välkomna till en ny video. Idag så ska vi testa saker från H&M. För att jag var inne på H&M häromdagen och då såg jag av en slump att H&M Beauty har släppt nya sminkprodukter. Vi har framförallt en ny foundation som jag är taggad på. Men vi har mer, vi har puder, vi har en svamp, vi har ett brynvax. Jag köpte också concealer har jag inte sett innan heller, och en läppenna och ett liquid lipstick. Så idag ska vi alltså köra ett full liksom basdel med H&M Beauty. Och jag tänker också att vi kör ett litet wear test. För kanske typ 6 månader sedan lite mer så gjorde H&M Beauty en hel, vad ska man säga, rebrand. Vi har nytt utav allting typ. Och de har gjort dem hela och det är då det här lite rosa-röda temat på deras produkter nu. Och H&M har ju gjort ett antal rebrands genom året. Men jag rekommenderar verkligen att titta på videon där jag testade H&M Beauty sist. Jag ska försöka komma ihåg och lägga den här, annars är det bara söka på H&M Beauty on my channel. Nu i alla fall så ska vi testa. Och det här är jag så taggad på. Den här heter alltså Pro Wear Flawless Foundation Longwear Liquid Foundation. Och den har en natural matte finish. Och jag hann inte så mycket som swatcha den här i butik. Alltså jag hann inte för skit göra det. Så vi får göra det bättre av det. Det här är i alla fall 15N och 19N. Jag tog 2 som jag tyckte, jag hade liksom inte ens swatchade på mina händer. Och det här är de färgerna. Wow. 15, var det här 15N? Oj då. Den var väldigt ljus, hoppas att 19N är lite bättre då. Jag tog ändå inte de allra ljusaste, så de verkar definitivt ha gått väldigt ljust för de här. Okej, gud. Här kan nog vara lite bättre, vi ska se. Så det där är alltså de första grejerna då som jag är mest taggad på. Och låt oss se om de är bra. Det står att det ska vara en natural matte finish, veganska. Jag är så taggad på det här brow styling vaxet. Jag tror att det är det vi ska börja med innan vi hoppar in i resten. Okej, jag tar bara en liten pensel här med en spoolie idag och ser hur det här vaxet är på brynen. Jag vill säga nu dock att det här är lite skillnad mot när jag brukar recensera vax. För att jag har gjort ett brow lift. Så mina bryn är väldigt, väldigt typ lätta att forma just nu. Men vi ska se helt enkelt om det sitter bra, framförallt under wear-testet. Men nu vet jag att de kommer vara väldigt, väldigt lätta att forma. Jag kan säga att det här är ett sånt här vax som är väldigt, väldigt mjukt. Alltså ser ni vad mjukt det är? Det går att skupa upp hur mycket som helst på jättekort tid. Och man behöver ganska lite av ett sånt här vax. Annars så kommer de att åka ner för att vaxet blir för tungt för att hålla uppe brynen. Så det är nyckel nummer 1 om ni använder ett vax som är väldigt, väldigt geléigt. Alltså som är väldigt mjukt i pärnen. Man behöver mycket mindre än vad man tror. Men inte heller för lite. Det är en fin gräns däremellan. Att hitta, du vet, vad som är tillräckligt eller inte. Alltså jag börjar tro att alla de här brynvaxprodukterna har exakt samma ingredienser. För att, alltså, förutom de som är överdrivet mycket bättre, som till exempel, ni vet, mitt favorit Brow Game vax, så är alla precis likadana. Och det här känns och applicerar precis likadana mot alla andra. Och det är gött i och för sig att vi vet det, för att då kan man ju köpa de bara billigaste och så är det bra med det liksom. But it feels good, I must say. De kommer få chansen nu att torka lite medan jag går blöt i svampen. Jag tar en tillspolig bara för att jag kan, som inte har någon produkt på sig. För att det var lite mycket produkt på penseln kvar. Då ska jag bara borsta dem en gång till. Så att jag inte har så himla mycket produkt. För att mina bryn är så tunga i sig. Så om jag tar mer än vad man behöver, då är det skrod. Sen så bara borstar jag ner dem lite grann. Så att de är mer, vad ska man säga, ändå raka och inte uppåt liksom. Ja. You guys do you liksom. Vi har alla olika preferenser. Jag låter det här torka. Och sen så går jag och blöter min svamp. Den heter Precision Svamp. Det fanns flera olika. Jag tog en, jag tyckte det räckte. De hade, okej, den här känns bra. Jag kan säga att alla svampar är inte lika bra. Men den här känns lovande. Vi ska se. Det fanns olika, det fanns också massor av sminkverktyg, borstar och sånt. Men om jag ska vara helt ärlig. Jag köpte dem själv, jag får inte PR från H&M Beauty överhuvudtaget. Jag köpte dem själv. Och jag har inte heller några reklamlänkar till H&M, de har inga längre. Och jag kände typ så att jag kan inte köpa verktyg för så 1000 spänn, jag kommer aldrig få igen det. Utan det här blir en minusaffär hur jag än försöker göra det liksom. Så, därför tänker jag att det räcker med en svamp, för det är vad jag behöver för de här produkterna. Så jag går och blöter den här, så ska vi se hur det känns. Jag har 2 spontana tankar. Min spontana tanke nummer 1 är att brynen är väldigt, väldigt klibbiga. Jag har svårt att tro att de här kommer att sitta uppe
du vet så hela dagen, för att de torkar inte riktigt ner. Men det har inte gått så lång tid, så jag får väl se. Jag ska försöka inte pilla på dem. Svampen är väldigt väldigt mjuk, jag kan säga det direkt. Jag har testat så många svampar genom mina dagar, så vi pratar hundratals. Och den här är så mjuk och så trevlig, så den här kommer jag nog gilla, tror jag. Vi har ju då, alltså jag har förberett min hud, återfuktat, solskyddat och sådär. Det är någon timme sen, kanske två nu, men I think this will be fine. Nu när det inte är riktigt lika torrt och så ute längre, så är jag inte, alltså lika såhär ni vet, torrt, du vet, kallt torrt, så är jag alltid torr, men inte lika torr som jag brukar. Så jag hoppas att den här kommer funka för mig. Jag kommer dock att jobba lite i sektioner, inte lägga ut på hela ansiktet, för att den här är ju matt och ska vara matt. Okej, vi börjar med 15N här då, mitt på handen. Ja, den var ljus, men den var faktiskt inte katastrof. Jag tror en vanlig vinter så hade jag nog kunnat ta den, men jag är ju glad att jag tog 19 nu då. Ja, jag kommer behöva definitivt blanda de här. Det var skönt att veta att jag ändå köpte relativt bra. De ser ganska neutrala ut. Just det. Jag köper den här sidan först. Jag kommer köra en, jag ska bara torka av mitt finger, stippling brush. Den här är från Makeup Store. Och liksom jobba ner den i min hud. Jag vill i alla fall ha ett ganska tunt lager, så jag jobbar inne med en sån här stippling brush. Och jag jobbar som sagt lite sektionsmässigt, därför att jag vet att en så här torr eller matt foundation annars kommer lägga sig fult på mig. Oh, den här ser jättefin ut. Full täckning skulle jag säga. Den doftar ganska mycket vill jag också säga. Alltså den har den luktar blomma. Alltså den luktar blomma. Den luktar jättegott, men den luktar ganska starkt, och jag vet att ni är många som inte gillar det. Jag kommer också inte köra direkt någon ögonskugga idag, utan jag ska bara lägga en liten eyeliner eller något sen, tänkte jag. För jag ska bara sitta och jobba hela dagen. När ni får, men jag vill ändå ha något på ögonen, så jag gör det sen, men därför så kör jag foundationen hela vägen. Innan jag går vidare till nästa sida, så att den här inne torkar klart liksom, så kör jag med svampen för att jämna ut den. Gud, den här svampen gillar jag. Jättemjuk och jättefin. Alltså verkligen. Jag vill ha bort allt överflöd. Jag skulle säga att den har hög täckning, inte full täckning. Ser ut att sitta väldigt fint till och med på min torra hud. Superfin svamp, kan säga att det där är en riktig fullpoängare. Än så länge som är foundationen också fin. Jag får ta lite ny mest, för att jag vill inte att den ska ha torkat på min hand så mycket. Jag behöver inte all den, alltså jag har mycket foundation här, men jag vill inte att den ska hinna torka. Och jag älskar en mer fulltäckande matt foundation med en stippling brush, för att den har liksom som hårstrån längst ut i själva stipplingdelen. Och det gör att man jobbar ner den väldigt fint i porerna liksom. Perfekt om ni har oljig hud, vilket också då ofta beror på, alltså att ni har stora porer om man är väldigt oljig. Det är för att oljorna kommer upp i porerna, de upplevs större. Och då är det bra att ha en sån här, man kan både liksom trycka in, men också svepa eller jobba. Jag gör lite båda två faktiskt. Den är också mer eller mindre helt ner mattad, alltså den vad heter det, kladdar liksom inte av sig på huden överhuvudtaget när jag rör på huden. Vi ska se, jag ska låta den torka helt såklart, så ska vi se. Men jag har lite problem med min högra axel, så jag får göra lite grann med den vänstra, så ser jag lite tafattig ut. Alltså att det känns som att lite onaturligt, så är det lite onaturligt. Jag är så högerhänt, men alltså jag kan inte beskriva med ord. Jag har ont i axlarna, har jag haft några veckor. Den är inte tvärmatt, alltså foundationen i sig är inte tvärmatt. Jag har en väldigt naturlig lyster i mig, i huden liksom. Däremot så är den mattare. Det är inte en satinfinish eller något typ av lyster. Och det märks också på huden att den är liksom mattare på, du vet, jag har typ lite hår och sånt på min överläpp. Och runt om så brukar man alltid vara lite torrare. Och det blir jag liksom även här. Väldigt, väldigt fin täckning och sitter väldigt, väldigt fint. Jag kan dock säga att här uppe, du vet, så hade jag direkt, det är väldigt varmt framför de här lamporna jämt. Så jag svettas alltid väldigt mycket här uppe i pannan. Och precis där så blir det faktiskt inte jättefint. Så mitt tips är att du inte kan svettas när du gör den, använder den här foundationen. Men annars,
Jättefin. Innan jag går vidare ska jag bara se hur den känns när den är. Inget annat på huden. Jag vill se om den torkar ner. Så jag låter den torka innan jag går vidare. Okej, efter ungefär 5 minuter utan att ha rört huden så är jag inte klibbig. Det kommer inte direkt av någon foundation på ansiktet. Men jag är inte heller helt pudermatt. En del matta foundation. Då skulle inte jag säga, oh nej. Jag har sminkat ner mig direkt bara, oh! Nej men en del matta foundations känns väldigt, väldigt pudriga på huden. Det tycker inte jag att den här gör. Vilket gör att jag kommer få lite give under dagarna. Så att den kommer ge med sig lite. Med det sagt så känns den bra, den är fin. Ja, ni får avgöra själva. Det är ju ändå väldigt högupplöst och ni är väldigt nära. Även om jag har väldigt starka lampor på vill jag säga, så ser ni generellt hudtexturen skulle jag gissa. Och jag tycker att det ser fint ut. Absolut, det är fint. Jag tycker också att man ser det, alltså jag har inte satt något här på locken och så. Och det har ändå gått några minuter. Och den har inte lagt sig överdrivet mycket på de ställena där det alltid lägger sig om man inte pudrar liksom. Så... I like this one. Första intrycket är bra. Vi ska se hur jag känner lite senare. Jag börjar min check-in tid nu exakt den här sekunden. Tittar jag på min telefon nu. Och så ska vi se hur den känns om 3 timmar och 6 timmar kanske. Jag hinner nog tyvärr inte med en full 8 timmars check-in. Men så här ser den alltså ut. Jag har slängt iväg locket till en av foundationen redan. Och jag har, den har varit här i 30 minuter. Utmärkt. Vi ska köra vidare med concealer. Jag köpte 2 stycken. Den här heter Cover Me Up Correcting Concealer med Medium Coverage. Och den här kostade faktiskt bara 89 spänn. Det tyckte jag var väldigt bra pris för en concealer. Jag köpte den i 2 färger återigen. Jag hann inte swatcha, jag hann inte titta på någon färg. Jag hann inte alls. Men I knew that I had to get it, så att säga. Så vi ska se här. Okej, så här ser färgerna ut. Jag tror att jag får... Gud, det är något som är så klibbigt på dem. Det är de här klisterlapparna. De är så klibbiga. Ew. Det här är i alla fall då. Fan vad du för färg då. 15N köpte jag också här. Okej, gud mycket krämigare än vad jag trodde. De här påminner verkligen mycket om deras gamla concealer. Och så köpte jag 20C. Oklart varför. Jag tyckte väl att den var... Ja, den är ju för mörk. Den kan jag ju aldrig använda. Någonsin. Vi kör den här. Som heter 15N. Jag skulle säga att den här är lite ljus, men jag gissar att den jag verkligen ville ha var slut. Så lägger vi lite i mitten av ansiktet för att balansera upp. Jag ser också förresten att foundationen faktiskt har oxiderat lite grann. Och för er som undrar vad det är, så när en foundation torkar ner och kommer i kontakt med luften så brukar de helt enkelt att bli mörkare. Vi kör med svampen. Åh. Den här concealern och foundationen kommer se väldigt kakiga ut tillsammans. De här är inte gjorda för varandra. Den här concealern är alldeles för krämig uppe på en matt bas. Och jag är medveten om att jag väntade helt tills den basen var torr. Och i en vanlig sminkrutin, du vet, alltså när jag sitter här en vanlig dag och så ska sminka mig till jobbet, skolan. Då hade jag, gud, jag får torka av lite här på mitt ben. För att det var, jag la väldigt mycket concealer här. Nej men... Då hade jag ju inte väntat, men jag tror inte att det spelar superstor roll. De går ihop och de bländar ihop fint, men de är väldigt... det kommer bli väldigt kakigt. Så om du är en tjeja eller pojka eller någonting annat som... eller någon annan som... inte gillar kakigt smink. Då tror jag inte den här, jag tror att du skulle gilla både concealern och foundationen, men inte tillsammans. Det är väldigt mycket Margareta 2016. Jag säger bara det, Floysan Aveklev. Hon skulle älska den här, och det säger inte jag som såhär, åh hon har så kakigt smink, det handlar inte om det. Hon skulle gilla teckningen på den här och framförallt den här concealern skulle hon gilla, tror jag. Måste skriva det till henne, not to self. Hon skulle verkligen gilla det här, för det här är full, alltså jag är så täckt, jag har så mycket täckning. Och det kommer ju inte hjälpa att jag har ett fulltäckande puder över det här också. Woo! I do like it, I have to say, jag vet att det låter som att jag bara wow, it's not nice, but it's actually super nice. Det är fulltäckande, alltså det, jag är så täckt. Jag har inte tagit med det här precis på min rodnad. Jag känner inte att jag behöver det. Men jag är så täckt där jag har både concealer och foundation. Det är så mycket täckning. Jag vill också säga det att, som jag sa, brynen har redan börjat lägga sig ner lite grann. Det ser inte fruktansvärt ut, men de har liksom... De har dock torkat nu.
Nej, det har de inte. Nu experimenterar jag lite med brynen. Jag kan säga det att brynvaxet håller inte upp mina tunga hårstrån. Men nu får vi se, jag ger dem en chans till. Nej, så det här är verkligen cake makeup med andra ord. Det är så 2016, jag har så mycket bas på mig. Men om jag ska säga det själv, jag tycker att det är skitsnyggt. Och basen är skitfin och concealern och foundationen kan upplevas som väldigt tunga tillsammans. Men de är väldigt, väldigt fina tillsammans. Det här kommer jag 100% att använda flera gånger. Förutsatt att det inte börjar luckras upp efter några timmar. Det är det negativa när man har en väldigt, väldigt matt foundation tycker jag. Det är väldigt sällan så, den rinner av, utan det börjar bli som små hål i huden där typ svett och sådana saker lägger sig så att det ser ut som att man är helt prickig. Och det är ju för att porerna och liksom, oj förlåt, jag sparkade er. Porerna är ju djupare än resten av hudtexturen, alltså porerna är ju en del av hudtexturen. Men förstår ni, det är liksom, man har ju gropar i huden, det har det på hela kroppen, det är så liksom huden andas och funkar så, du vet så. Men det blir inte alltid så snyggt med foundation, så det är väldigt ofta på grund av att du har en väldigt, väldigt matt någonting, baspuder concealer. Men just nu svinfint, okej. I'm very excited about it. Vi har ju då lite mer, vi har ju då den här Perfect Finishing Setting Powder. Och det här är ett täckande puder, dock så kan man använda det stående som ett setting powder också. Och det här är ju verkligen inte det ultimata, men jag kunde inte låta bli den här av den här enkla anledningen. Åh nej, mitt puder sönder, säg inte det. Nej, det var bra. Det var bara skit. Kolla förpackningen. Kan vi få ett sminkmärke i Sverige som är så här rött? Alltihop dra. Om jag någonsin skulle starta sminkmärke, få inte för någonting, jag har inga planer på det. Då skulle det vara så här rött eller så här grönt, ni vet. Ja, jag orkar inte. Det här är en ny favoritpensel för mig. Den här är faktiskt från Rare Beauty. Och den är så stor och fluffig och härlig. Jag kan inte förklara, jag tror att den egentligen är för blush. Och jag börjar såklart alltid med, jag petar mig i ögat. Jag börjar såklart alltid med och se till att man inte sätter liksom några fina linjer liksom, förstår ni? Här ligger de, om jag hade satt setting powder här nu så skulle ju de där linjerna vara där för resten av livet. Eller tills jag tvättar ansiktet, vilket nu som händer först. Och det vill du inte sätta på plats. Och jag kan inte använda en puderpuff en sån här dag, alltså med ett sånt här puder. Jag skulle få alldeles för mycket täckning av det, jag skulle inte trivas. Så därför använder jag en pensel. Och då gäller det att ha relativt mycket produkt men väldigt lätt på handen. Det är liksom, det är nyckeln så att säga. Oj oj oj, vad fint det här blir. Okej, ni måste säga åt Felicia Aveklev att hon måste testa när jag vill veta vad hon tycker. Nu kommer inte jag kunna släppa det förrän hon har testat det här. I'm just saying, bobo. Är HR Beauty cruelty free? Ja, de är, det måste de väl vara. Det kanske de inte är. Och då kan hon ju inte testa. Aveklev är också cruelty free. Good for you, boo. Jag då pudrar lite mer än vad jag brukar göra, för att det är en väldigt matt foundation. Jag vill att den ska få sitta ordentligt. Vad tycker ni? Jag tänker inte heller köra på en setting spray idag. Vanligtvis så hade jag gjort det. Ni vet, alltid team setting spray. Det finns ingenting som får sminket att se bättre ut eller sitta längre. Men idag skippar vi det. Jag har tagit fram bronsen och rougen ifrån förra gången vi testade H&M Beauty. Och bronsen är, it's amazing. Alltså det här är en så fin bronser. Alltså jag har använt den här enormt mycket. Och allting med den här är jättebra. Jag har färgen light matte. Och jag kan inte, alltså jag har använt den här så mycket. Den är så fin. Och jag tog inga krämprodukter. För det här är en typisk sån foundation, gissade jag. Att krämprodukter uppe på kan liksom göra att det bara lägger sig i små hål. Lite bronser. Och det här blushet jag älskat så mycket, det är Pinch Me, också då från H&M. Alltså det är så fint, väldigt pigmenterat också. Man kan, jag vill bara ha lite färg idag, eftersom jag inte vet vad jag ska, om jag ska, om eller när eller hur jag ska ha mer smink idag. Jag lägger hellre på lite mer blush sen om jag vill ha lite mer de här jättefina bygga upp. Men de här två sakerna är nog antagligen de två sakerna som jag har använt mest sedan H&M Beauty videon sist för 6 månader sedan. Och de är så fina, och kolla bara min bas. Och eftersom det är en matt bas så tar jag ingen highlighter idag, för att jag vill att ni ska
Ni ska få avgöra hur matten är under dagen. Tillför jag väldigt mycket highlighter nu, då kommer det vara svårt för er att avgöra hur mycket, hur matten håller sig under dagen helt enkelt. Så jag håller mig borta från highlighterna, hur mycket det än skadar mig. Jag kan säga att jag är lite kakig under ögonen direkt. Jag bryr mig inte om det spontant, alltså det är risporadiskt, det är smink, det är okej. Men det kan vara värt att notera, resten av basen ser hella perfekt ut. Däremot så släppte de Sculpting Lip Liner och ett Liquid Lipstick. Och det ska vi såklart slappa på och se och, hur de upplevs. Så här ser pennorna ut. Väldigt, väldigt billiga tycker jag. Alltså det syns att det här är en billig penna produktionsmässigt. Men jag älskar också träpennor. Alltså jag, du vet, de flesta lip liners som släpps på marknaden idag är, du vet, sådana här gelé som man typ skruvar upp och bla bla bla. Och det, några av mina liksom nya favoriter är såna och jag tycker om dem. Men jag har alltid ett speciellt hjärta för träpennor. De är lättare att använda, de är lättare att, de sitter bättre under dagen. De har ofta ett högre procent vax i sig som gör att de sitter fint under dagen. Och jag köpte en färg som jag nu då drog, Dusty Coral. Jag slängde iväg kartongen direkt. Och den applicerar jag på läpparna. Oh, den är så härlig lite, vad är den här dusty någonstans för övrigt, den här är jätteskrikig korall. Det här är en superfin formula, eller avgör själv om du tycker att den är bra eller inte. Men jag kan säga direkt att det här är en typ av formula som jag tycker om, som är väldigt vaxig och väldigt torr i konsistensen. Det gör att det kommer sitta så bra och hålla saker innanför läppkanterna. Vart den här korallen är dusty någonstans, det undrar jag, det är en väldigt väldigt skrikig korall. Skulle jag ha den här på hela läpparna så skulle den vara så skrikig. Men om jag får säga den själv, jättefin färg och formulan, jag vet redan att jag kommer tycka om den här. Alltså tro mig, det finns en del kategorier som till exempel läpppennor där man har sminkat sig själv och andra i så många år att jag kan säga direkt om jag tycker om den eller inte. Och den här, ljuvlig. Jag undrar vad jag slängde i kartongen, jag skulle vilja veta vad jag, slängde jag i kartongen, den ligger framför mig. Vad betalade jag för den här? 60 spänn. 59,99. Fuck yes H&M. Fuck yes att den känns billig. Här kommer många av er tycka om, det lovar jag. Jag tänker då bara blotta det liquid lipsticket över mina läppar nu där jag inte har läpppenna liksom. Och de här liquid lipsticken kostade 99. Liquid lipsticks är inte min grej, har inte varit min grej på väldigt väldigt länge. Men jag vill ändå testa. Det här är Mad for Matte och den heter Sugar. Nu sparkar det igen, hur mår ni? Sugar and Spice. Oj, vilken fin applikator. Oj vad bra den här matchade. Jag lägger framförallt i, vilken skön konsistens ändå, mitten utav läppen. Och sen jobbar jag ut den. Nyckeln med att få ett liquid lipstick verkligen att hålla länge, och vi ska se om den här gör det, det är att tunna lager. Tar du ett för tjockt lager då kommer den inte kunna torka. Okej, inte för att vara sån, men den här läppen, dra åt pipsvängen, vad fin. Eller? Okej, okay. I see you H&M, I see you. Känns jävligt bra också. Ganska klibbig liquid lipstick, men vi får se om den torkar ner helt. Nu ska vi fortsätta våran check-in under dagen då. Innan vi gör det, alltså innan vi gör det, så tänker jag bara köra dagens doft. Ni vet att jag vill prata mer parfym på min kanal, och det tänkte jag att vi skulle göra idag. Jag tror att båda de här, finns stor chans att de finns på H&M, men jag har inte köpt dem på H&M. Men jag testade en kommunikation, tänkte säga, en kombination som Meira ifrån Love is Blind, hon pratade på TikTok om en parfymkombination som hon älskade, och jag testade den på TikTok och har sedan dess använt den enormt mycket, för det är en så himla fin kombination. Det börjar med den här, det här är en av mina favoritdofter, punkt. Ni vet att jag älskar Sol de Janeiro. Det här är alltså 59an, Tjej Rosa 59, det är deras senaste. Det här är en mist, inte en parfym, så jag tycker själv att man kan ta ganska mycket. Dock ska jag typ bara vara hemma idag, så det spelar ingen roll hur mycket jag tar. Och kombinationen då med den här, den här luktar så gott på sin egen hand. Den är lite vuxnare och fräschare än sina syskon på Sol de Janeiro. Och inte den här karamelliga saken, utan mer så. Men det är mycket vanilj och så i den. Kombinationen med den nya ifrån Ariana Grande. Det här är Pink Cloud. Och det här är typ som, så här, så jag har 30 millan, eller har jag köpt det?
ja, 30 mil. Jag köpte den här till för att jag skulle kunna testa den kombon ifrån Meira. Den här i alla fall är som Cloud, som är väldigt väldigt lik Baccarat Rouge, och den här är också väldigt väldigt lik den typen av doft, men den här har lite mer, vad ska man säga? Jag tar några stycken. Den här är inte heller jättestark doft. Den här är lite mer poppigare, somrigare. Den är somriga utan att ha den här klassiska solkräm eller kokosigt, ja. Men den har lite blomma, den har lite... Åh, det är som en jättesöt blomdoft, och den här kombinationen tillsammans, hörrni, dödlig. Tack snälla Meira för det tipset, alltså. Den är helt otrolig. Så det är dagens lilla doft, den ska jag ha på mig idag. Jag får se om jag hinner göra någonting mer med mitt smink, och då blir det bara runt ögonen mellan check-in sen. Men här ser ni alltså då hur mitt smink ser ut när vi går in i det här. Och vi kommer träffas igen om cirka, jag vet inte, 3 timmar. Och så får vi se hur det känns. Vad tycker ni so far om den här produkten? Alltså, en del saker är så svårslaget i pris. Alltså, förlåt, men hur många bra läppinnor finns kvar på marknaden som kostar så här lite? Och foundationen är inte heller dyr, vill jag säga. Foundationen betalade jag 179 kronor för. Det är billigt idag. Det är riktigt billigt idag. Undrar vad svampen kostar? 49 spänn. 50 spänn! Den här svampen är svinbra. Den här kan jag säga direkt att ni kommer att älska. Okej, vi ses igen om typ 3 timmar. Okej, jag vill säga att det har gått 3 timmar nu lite drygt, och eller faktiskt typ 3,5 timmar sedan jag filmade det där, och läppstiftet sitter perfekt. Jag har dock varken, alltså jag har druckit så ett halvt glas vatten. Jag har inte ätit, jag har ingenting så, och jag tänkte att jag skulle visa er check-inen innan jag har gjort de sakerna, för sen kommer garanterat nu att läppstiftet så flyttar sig. Jag har också bara lagt på lite eyeliner och mascara, det allt. Allt annat ser så fantastiskt fint ut, till och med brynen. Alltså jag var skeptisk en stund för att jag hade svårt att tro att de skulle sitta bra, men det gör de verkligen. Så för en kortare, relativt lugn dag, datorn, gå ut lite med hunden, du vet så här, inget liksom... Inte helt stillasittande, men inte heller någonting aktivt så. Så har allting suttit jättefint på. Ni får se nära igen och se om ni tycker något annorlunda. Det är lite runt ögonen som det har lagt sig vid. Förväntade mig det, jag tyckte att det började väldigt tidigt. Men annars har det typ inte lagt sig. Det brukar lägga sig väldigt mycket mer på pannan. För jag har väldigt mycket, ni vet, så här expression lines. Alltså jag rör väldigt mycket på ansiktet när jag pratar. Men inte typ, alltså jo. Det har lagt sig jätte lite grann i mina... rörelselinje, men det gör, ärligt talat, det mesta i alla fall. Väldigt matta produkter lägger sig i stort sett det mesta för mig. Så ser det alltså ut, och så får vi se. Jag måste säga att jag tycker att både liquid lipsticket, ligger det här eller? Liquid lipsticket och läpppennan är otroligt bekväma. De är matta, så jag är lite torr, men de är väldigt väldigt snygga och har suttit väldigt väldigt bra. Så jag gillar det. Vi får helt enkelt se, alltså jag är ganska säker på att det kommer att ha försvunnit ganska mycket sen vi, när vi ses nästa gång. Men vi får se, vi återkommer. Okej, alldeles strax ska jag gå ner och runda av den här, men jag ville att ni skulle få se hur sminket ser ut på ansiktet utan att jag är nere vid mina starka lampor. Det är ganska ljust här inne, nu får ni ett annat ljus där. Det är ganska ljust här inne, men där ser ni hur fin basen är. Läppstiftet har definitivt släppt ganska mycket. Obviously för att jag har ätit och så. Men basen ser så himla fin ut. Så här får ni en liten close-up, så kan vi prata mer om hur jag upplever den där nere. Det är framförallt under ögonen som jag inte tycker att det är så fint annars. I do really like it. Okej, okay, don't mind the mess. Jag har spelat in andra saker idag, som till exempel recensionen på de nya Sol de Janeiro-dofterna. Okej, okay, nu har det gått... Jag vet inte, 8 kanske timmar. Nej, förlåt, 7 timmar säger vi. Kanske lite mer sedan vi spelade in första segmentet med foundationen. Och den här basen är så otroligt fin. Jag har varit ute, det är varmt väder, jag har svettats. Jag har ätit läppstiftet och jag håller faktiskt riktigt, riktigt bra. Jag har ätit typ ett ordentligt mål och ett ordentligt snack. Och basen ser riktigt fin ut. Det där det har krisat sig mest på mig är mina underögon. Inte så jättekonstigt, men generellt alltså alla de här produkterna som jag testade. Pudret, foundationen, concealern, läppen. Jag gillar allting med det här släppet. Och det här var ett riktigt, riktigt bra släpp tillsammans med H&M Beauty. Eller tillsammans med, men från H&M Beauty. Det jag är mest imponerad över är svampen. Jag hade en kompis som var här lite tidigare på dagen, och hon, för jag bara sa det, jag bara, är den inte jättemjuk? Och så här kändes Kajas svamp när de inte bytte, du vet, de har bytt färg. Jag vet inte om jag har den här nu, men de hade typ som en lite roströd, och sen så hade de en röd för en adventskalender, och sen så nu var den typ grå, och den gråa är inte i närheten av lika bra som
originalet. Men den här är väldigt, väldigt lik. Den är också otroligt lik min mest använda svamp, som inte heller finns ren. Det är All I Am's svamp. Har ju blivit min nya favorit. Otroligt lik den om man gillar den i texturen. Men jag gillar den här så mycket. Brynvaxet, alltså jag måste säga, trots att det har runnit svett i min panna, så sitter brynen riktigt, riktigt bra. Basen ser riktigt, riktigt, riktigt vass och fin ut. Och jag tycker om den här supermycket. För den här prislappen så har H&M gjort ett fantastiskt arbete. Alltså verkligen. Så tycker jag om det. Jag vill jättegärna höra alla era tankar om det här. Som ni ser är jag också inte dödligt, alltså matt. Jag ser liksom inte torr och crusty ut. Jag är absolut inte lystrig, men jag är inte heller, du vet, så här, oh, I'm so dry. Utan jag tycker att det ser jävligt nice ut. Jag vill jättegärna höra alla era tankar här nedanför. Och om ni vill ha fler sådana här videor med H&M Beauty, budget, du vet så, glöm inte bort att lämna en kommentar. Det är så jag mäter och avgör om ni tycker om videon eller inte. Och tack så mycket för att ni kikade idag. De säkra som jag kan länka, alltså till exempel parfymen, kommer jag länka nedanför. Annars har jag skrivit precis vad det är för någonting oavsett, så ni kan hitta dem om ni beställer själva. Tack för att ni kikade, så syns vi igen i min nästa video. Mm.